Johan Davidsson, är du redo? Jag är redo. Göra mål eller göra assist? Mål. Rysare eller komedi? Rysare. Jönköping eller Huskvarna? Huskvarna. Ulf Lundell eller Erik Gadd? Lundell. Aftonbladet eller Expressen? Spelar ingen roll. Löpträning eller styrketräning? Styrketräning. Driver du med folk eller är du en som blir driven med? Driver. Skoskav eller lårkaka? Lårkaka. TV i soffan eller skogspromenader? TV i soffan. Gretzky eller Lemieux? Gretzky. Nej, Lemieux. SM-guld eller VM-guld? SM-guld. Slagskott eller dragskott? Dragskott. Grovjobbare eller finlirare? Grovjobbare. Spontan eller eftertänksam? Spontan. Kaffe eller te? Kaffe. Händig eller tummen mitt i handen? Händig. Vinter-OS eller sommar-OS? Vinter-OS. Svart isotejp eller vit isotejp? Vit. Stan eller landet? Stan. Vättern eller havet? Vättern. Salt eller surt? Salt. Korsord eller sudoku? Sudoku. Datorspel eller sällskapsspel? Dataspel. Julafton eller midsommarafton? Midsommar. En huvuddomare eller två huvuddomare? Två. Kinnarps arena eller Madison Square Garden? Kinnarps arena. Buss eller flyg? Flyg. Potatis eller pasta?